Hej och välkomna till dagens webbinar som kommer handla om Naviates plan- och profilverktyg. Jag hoppas att ni hör och ser. Om inte annat så får ni jättegärna skriva i questions-panelen. Thomas Lindgren har jag med mig här idag också och han kommer ha lite koll på frågorna, så det är bara att gå in i questions-panelen och ställa era frågor. Hej, Hej, hej. Yes, vi kör igång. Ingen bild. Okej, ska vi se. Då provar vi igen bilderna när du gör det. Och de här stämmer ju inte riktigt överens i höjd. Så vi ska se hur verktyget beter sig när vi gör detta, tänkte jag. Så jag kör Join Alignments. Väljer min första alignment. Jag vill lägga ihop den med min andra. Kan också då välja flera alignments så att jag kan ha 3, 4, ja, hur många som helst som jag vill. Join profile, där kör jag yes. Och då ser vi här först och främst alignmenten. Min linje A har alltså förlängts. Och min linje B är helt intakt. Den är fortfarande som den var förut. Profilen för linje A har ju då förlängts också. Och vad som hände i liksom mellan då förra linje A och B var att den har lagt till en brytpunkt här i slutet på linje A då va, den förra linje A. Och sen har den då justerat till så att vi träffar den brytpunkten för då profil B. Så ni ser ju här, den här är ju ungefär, ja, här i slutet är den ju exakt i den här linjeelementet som den har fixat till sig och då träffar exakt slutet på förra profil A. Så det är det som händer när vi slår ihop profiler som inte då matchar i höjd. Men den är väldigt smidig om vi vill slå ihop alignments och Civil 3D i sig har ju inget sånt här verktyg. Så den här är superbra att köra om man vill slå ihop alignments. Jag tänkte gå vidare och visa offset profile. Ni såg inte dialogrutan ser jag här. Okej. Om jag tar upp min offset profile ska vi se. Ser ni den då? Ska bara välja. Ser ni nu att jag visar en dialog här? Create offset profile ska det stå i den. Nej, det gör vi inte. Nej, då provar vi igen och delar då. Jag kan ju välja en clean. Ser ni den nu då? Nej. Märkligt. Nej. Vad lustigt. Varför ska det alltid vara något konstigt med det här? Nu då, ser ni den nu? Nej. Nej. Ni ser ingen dialogrutt där. Då får jag göra så att jag får byta skärm. Vi ska se om det blir bättre då. Jag stoppar här lite ett tag. Ursäkta att det blir lite avbrott här mitt i. Så ska jag byta skärm. Ser vi om det hjälper. Då ska vi prova igen. Så ska vi se nu. Den ska vi ha. Ser ni min skärm nu? Jajamän. Ja, och då ska vi också se om ni ser dialog som ska komma upp. Nu drar jag in den där. Create offset profile. Ni ser inte den dialogen eller? Jo, den Den är ser ni. Ja, snyggt. Då ska det vara. Okej nu. Join alignments, den har ju ingen dialog utan där ser ni på kommandoraden vad som händer. Men då är vi igång. Så att jag fortsätter här nu då med offset profile. Och då vill jag offsetta en av mina profiler. Väljer bara vad det är för typ, vad den ska heta, vilken stil, hur mycket, klickar okej. Och så får jag en offsetad profil då va. Har jag uppdaterat min ursprungliga profil?
Om jag nu ska uppdatera denna, säg att jag ändrar någonting. Jag ändrar den lite sådär bara. Och sen så vill jag då uppdatera min offsetade profil. Då kan jag köra kommandot igen, välja den offsetade profilen och bara köra inställningarna rakt upp och ner, för då får jag ju in den med de inställningar jag valde, alltså 1,5 meters offsetar. Kan självklart ändra den offsetten också om jag vill. Och jag har ju då, ser också i Toolspace att jag har fått den linjen och den heter ju då offsetar. Skulle jag vilja ha ytterligare en offsetlinje, då väljer jag min ursprungliga och sätter in ett annat namn på den och kanske då den vill jag ha på -3 meter. Och som sagt, ska du uppdatera, har ursprungliga profilen ändrats, kör kommandot och välj offsetta profilen så kommer den uppdateras. Jag tänkte också visa ett ganska nytt kommando vi har som heter Check Tangency. Vi har ju för alignmenten har ju Civil 3D att vi kan kolla tangeringar. Men vi får ju inga varningar eller kan kolla det på något sätt i profilen. Så för min del så är det här ett jätteefterlängtat kommando. För jag tyckte att speciellt i början när man jobbade med Civil 3D att det kunde vara svårt att veta. Har jag gjort den här rätt nu? Kommer den att tangera hela sträckan? Så vi kör den och så väljer jag då en profil. Och då kommer den upp på min andra skärm. Där har vi den. När jag väljer en profil så får jag upp där. Hur många errors har den hittat? Här har vi hittat ett error. Den zoomar in och jag kan då välja att ta med en label på själva där den inte tangerar så att säga. Väljer jag den här med egen text, klickar marker style, kanske jag vill ha något annat utgångsserie. Klicka close på den, då kan jag sen här välja min, jag tror det, eller är det bara jag som hör lite, vet inte Thomas om du kan muta dig, för jag hör mig själv lite så här eftersläpning. Så perfekt, tack så mycket. Ja, när jag har tagit ut min label här där vi inte tangerar, då kan jag då välja att bara köra edit label text och så kan jag skriva in helt vad jag själv vill här som text kanske. Ja. Fixa till tangering, ja, eller vad man nu vill skriva här så man vet vad det är. Ska jag nu då justera detta så gör jag ju det som vanligt. Bara går in i min Geometry Editor och så vill jag då, eller lättast sett i detta fallet är ju bara ta bort den här brytpunkten, så jag tar bort den så. Och nu vill jag ju kolla igen. Hittar den, eller är den då korrekt med alla tangeringar? Så jag kör kommandot igen. Väljer samma linje. Och då får jag inga tangency errors. Och min label försvinner också då. Så jag har inte den kvar längre. Klickar close. Så den är nu okej. Vi går vidare och kör reverse profile. När vi kör en reverse på en alignment så hänger ju inte profilen riktigt med. Jag tänkte visa hur det blir bara när jag tänkte visa på den här profilen. Så jag ska välja min alignment. Och så ska vi köra då en reverse på den. När vi gör det så kommer ju profilen inte riktigt hänga med som ni ser. Den försöker göra någon slags lösning men lyckas inte helt med det. Så om ni ska reversa, jag ska ångra här nu. För att om ni ska köra, behöver vända er alignment eller då profil så har vi nu reverse profile. Och då gör du det före du vänder eventuellt din alignment. Så jag väljer bara profilen här. Och då skapas det ska vara på linje B där. Då skapas det en reverserad profil. Alltså jag får ytterligare en profil. Och jag skulle nu kunna, om jag vill, köra då
reverse alignment. Och då ser ni att jag får ju självklart den här andra också profilen, men den skulle jag ju nu kunna ta bort om jag vill eller döpa om eller någonting och köra vidare då med min reverserade profil. Så den är väldigt smidig också om ni ska vända profiler eller då alignment så att profilen hänger med. Vi har också ett annat profilverktyg som heter Create Profile Views from Multiple Alignments. Och fördelen med detta är ju om du vill snabbt få ut flera stycken profiler. Alltså om du har flera alignments med tillhörande profiler i en och samma ritning kan du snabbt då få ut alla de här med samma inställningar och stilar om du vill. Så vi kör den och då får jag välja mina alignments jag vill ta med. Jag vill ha in också befintlig mark. Ingen labelstil på just befintlig mark. Namn offset mellan de här profilerna. Jag kommer ju få ut två profiler nu då för linje A och linje B. Höjdförställning, vilket bandset. Ja, och om de ska ritas uppifrån. Och ner eller tvärtom då, från linje A till B eller B till A. Om jag vill ha med finished ground, om jag tar med den så kommer det skapas en profil från start mark till slutmark. Det vill jag inte i detta fallet så jag struntar i den. Stacked profiles, det är ju samma alternativ vi har när vi ska skapa enskilda profiler med Sim3Ds verktyg. Det vill jag inte heller göra så jag kör bara ett okej där. Klickar ut mina profiler här. Och så får jag dem på en rad. Hade jag haft fler hade jag ju fått dem här på en fin rad. Och de har ju samma inställningar nu. Samma bandset och allting. Sen självklart kan jag ju gå in i enskilda profiler här och fixa till om jag skulle vilja det. Men det är bra att känna till att den finns om du snabbt vill då få ut profiler för flera alignments. Vi har ju lite andra verktyg här i dropdownen så jag tänkte att jag ska bara tända upp ett lager. Jag har förberett en liten solid här. Och det är en liten ledningssolid. Och då har vi ju Civil3Ds verktyg här också som vi har lagt in i dropdownen om jag vill projicera in objektet till min profilvy. Så att det vill jag göra. Väljer den och sen väljer profilvyn. Och väljer då vilka inställningar. Så jag kanske, vi har ju en stil här som vi kan välja på. Projicera längsgående till exempel. Väljer okej där. Och då kommer ju själva ledningssoliden in här. Kan också välja den andra stilen. Nu kommer min properties på andra skärmen. Där var vi då. Kan då välja att istället projicera den som en skuren solid om jag hellre vill det. Och då får jag ju hur den ser ut just i brytpunkten med alignmenten. Zoomar in lite så ni ser också hur den ser ut sådär. Det vi har kvar här under är ju copy properties to projected objects eller från projiceringen till själva soliden. Och skulle man då vilja, jag har lagt ett property set på den här soliden där vi har lite info om den. Skulle jag vilja ha in det också när jag markerar objektet i profilen så kan jag då köra det här verktyget och bara välja profilobjektet. Projiceringen. Och då har jag fått in propsetet även på den. Ändrar jag någonting här inne nu, skriver in någon extra info eller någonting, då kan jag också köra det här så att jag får tillbaka de inställningarna till soliden. Det var den dropdownen. Vi har också add widening.
Vi går till alignment-verktyg igen och då för att köra add widening, det här kommandot heter förut bus stop tror jag. Det är ganska, jag tror det, vi ändrade namnet i den här senaste versions, eller våran senaste Navigate släpp. Så den heter nu add widening och för att köra den vill jag ju då ta ut mina offset alignments. Så att jag kör ut ett par offset alignments här bara, väljer min linje. Och så vill jag inte ta ut dem hela vägen utan jag kör bara ut en delsträcka här tänker jag. Så där någonting. Och så kör vi bara okej där. Nu har jag fått ut mina offset alignments och då vill jag göra någon slags breddökning här. Så att jag kör add widening. Fördelen med att köra detta kommandot, Civil 3D har ju också add widening kommando. Men fördelen med vårat är då att vi kan välja, vi har satt upp lite olika templates för breddökningar. Lite olika busshållplatser, rastplats, parkeringsfickor, informationsplats. Och det är också väldigt lätt att skapa egna templates här. Väljer jag till exempel tätortbogeybuss här så ser vi att längden in till ökningen är längre än den ut. Så jag klickar bara add widening här, väljer en punkt någonstans på min linje. Och så får jag in den här bussfickan. Det fina med det här kommandot också är att om jag vill lägga in den på andra sidan här så har vi den här reverse curves if on opposite side. Den här är som sagt längre in än ut och när vi har den här iklickad så känner den ju automatiskt av då va? Att vilken sida vägen jag kör på. Så den kommer själv lägga in den här ökningen på rätt sida. Så ni ser sträckan in blir ju då längre när vi kör, eftersom vi kör på höger sida av vägen. Vad har vi mera? Jo, vi har curbstones. Quantify curbstones har vi. Då säger jag att jag skulle vilja räkna kantsten här på, vad blir det, vänster eftersom att jag reverserade den här alignmenten. Så vi har nu, starten ligger här uppe, slutet här nere. Så det blir på vänster sida här vill jag räkna kantsten lite efter den här busshållplatsen säger vi. Då kan jag köra quantify curbstones här. Och vad den här funktionen gör är då att den lägger in arcs och lines till dig längs med objektet du väljer. Och sen så kan vi då ta ut tabeller på detta så att du får ut hur mycket kantsten, hur mycket raklinjer har, alltså hur mycket rak kantsten ska vi ha och hur mycket av varje radie ska vi ha. Så att det finns då olika tabeller. Vi har några förberedda, man kan självklart också göra egna sådana här. Jag väljer nu vändes kantstöd, kör vi här. Väljer jag ingen sida så får vi inte heller ut information om konkav och konvex. Så att jag ska ju nu köra min på vänster sida, så jag vill ha kantstenen på vänster sida om min linje. Väljer vilken linje utifrån jag ska köra beräkningen på. Kan självklart välja flera linjer också. Och sen ser vi här då vilka radier som finns för den här listan. För konvex och konkav då va. Toleransen, alltså om en, vi har en 3,9 radie till exempel. Ska den då räknas som en, eller 2,9 kanske. 2,9, ska den då räknas som en 3 radie? Så att vad hamnar inom den här toleransen helt enkelt? Ja, vi har, om den inte hittar någon match, hur ska den kodas etc. Men vi får ut också ett property set på de här arcsen och linesen som skapas. Så att jag vill ta ut
Och det är då vad ska de koderna heta i det propertysetet samt då i tabellen återfinns det också. Så att jag vill ha ut en detaljerad tabell här säger jag. Kan också välja att auto-uppdatera och automatiskt lägga till nya objekt till den här om det skulle ändra sig. Alignment om jag vill ha den infon i mina propertysets också. Och nu kör jag på min linje B där. Och sen kör jag bara create här. Väljer att sätta in den här tabellen här inne. Och då får jag ut min tabell. Och jag ser här, jag får väldigt mycket raklinjer här ser jag. Jag får också, jag har mina exakta radier och vad den då blir för, räknar för radie. Och längden. Jag har väldigt mycket raklinjer. Hur kommer det sig? Jo, det är för att på min alignment så har jag kloptoider här. Och det blir ju, när jag tog ut min offset-linje därifrån, så får jag sen sådana här väldigt korta raklinjer på de här. Det skapas ju då som sagt arcs och lines, där vi har ett property set på. Och ja, den skapar då väldigt korta linjeelement för till exempel kloptoiden här. Så det är därför vi får ut väldigt mycket raklinjer i just detta exemplet. Men ja, vi får ingen summa av våra kantstenslängder här. Så vill vi ha summan så kan vi köra ut den andra typen av tabellen vi hade att välja på. Så att jag tänkte bara att jag kan visa den också, välja några av mina element och sen väljer jag den istället som heter grupperad kantstenstabell. Klicka på Add Table och så skriver jag ut den där. Så att här får vi ut då summan av längderna. Och i den andra tabellen, den detaljerade, där får vi då varje element uppdelat. Vi har också i den här dropdownen scale table, så skulle jag ha satt en annan skala här så kan jag då uppdatera också tabellen genom att köra scale table. Väljer jag bara den och så anpassar den sig till skalan. Vi har också den här som heter feature line, create alignment from feature line. Så jag har förberett en feature line här nere. Här har vi den. Feature line, ibland så är det ju väldigt bra att jobba med feature lines. Och liksom fixa med höjder och sånt i Elevation Editor som ni säkert känner till. Jag personligen tycker att det kan vara lite svårt att få en översikt när jag är inne och fixar och kikar på höjderna i Elevation Editor. Hur ser profilen ut? Jag är så van vid att jobba med liksom vägprofiler så jag vill gärna få den här översikten hur profilen är. Så då är det här verktyget jättebra för att om du då har jobbat med dina feature line så kan du köra ut en alignment och profil från den här featurelinen. Så att jag väljer nu den här featurelinen. Väljer lite inställningar här. Kanske vill ha en alignment stil som är konstruktion, labelset, vägverk. Profilstilen kör vi också konstruktion och labelsetet blir bra där. Jag vill då också ha en profil. Klicka OK. Och sen får jag bara klicka, jag kör med standardinställningar här. Och väljer då att printa ut den här profilen. Och den här är ju nu, det är ju en egen alignment och profil. Så den här kan jag ju redigera precis som vanligt. Och jag har fortfarande min feature line här i bakgrunden om jag skulle vilja ändra den av någon anledning eller ha kvar den. Så det är också ett väldigt smidigt verktyg tycker jag. Sista grejen jag ska visa här är curve return. Och det är ju för att skapa korsningskurvor. När vi jobbar då med korsningar. Och Civil 3D har ju ett verktyg för korsningskurvor som heter Create Connected Alignment. Problemet med den tycker jag är att vi har inte så många
kostningstyper att välja mellan. Så ska vi ha till exempel klotoider efter varandra eller radier efter varandra, så kanske inte valen i den här connected alignment räcker till. Ska vi då försöka göra en kostningskurva med olika typer av fördefinierade kostningar, alltså de här till exempel radier efter varandra, så kan det vara svårt att få till manuellt också. Så jag har förberett en liten, det här ska då föreställa en kantlinje för kostning, och här vill jag då göra mina radier efter varandra då, va? Och det kan vara ganska svårt att få till helt manuellt. Så därför finns då det här verktyget som heter Curve Return. Och när jag kör det så väljer jag, här vill jag på snappen, väljer någonstans lite längre ner på den här, är min första punkt på första raklinjen. Andra punkten på första raklinjen, och sen har vi då första punkten på andra raklinjen och sen andra punkten på andra raklinjen. Och här har vi då lite fördefinierade curve templates. Du kan självklart göra egna sådana här också. Så säger jag fyra bågar här, så kan jag klicka preview, så ser jag hur den där ser ut. Escape för att komma tillbaka. Byter här kanske till två bågar. Review, och då får vi en lite annorlunda utseende. Så här kan du självklart skriva in egna radier och längder och sådär. Men säg att jag vill ha den här typen av kombination. Då tar jag ett skärmklipp på den här. Jag har redan gått igenom det här med mig själv här i, när jag körde genrep. Så den tar jag ett skärmklipp av där. För att det som står här inne, det behöver jag för att göra den här alignmenten dynamisk. När jag klickar OK här så får jag nämligen välja mina objekt som har skapats. Oj, så. De här vill jag ha med i min alignment. Jag kanske vill ha andra hållet. Då klickar jag ju bara reverse här. Och sen får jag upp min alignment. Och så har jag fått skapat min alignment. Det som är med den här alignmenten nu, den ser ju bra ut och allt sånt. Men om jag säger att den här linjen här ändras så att jag vill ändra, liksom följa med den här linjen. Då ser vi att, oj, nu vill jag inte ha på snappen. Så där gör vi. Och inte den här. Då ser vi att den blir liksom bruten här när jag försöker ändra någonting. Så vill jag att det ska hänga med lite mer dynamiskt, så går jag då in och kikar vad det står här. Så då står det öppna alignment grid view och set tangents and constraint till följande. Så då öppnar vi alignment grid view, och nu ser jag att klockan är slagen, men jag har bara någon minut igen här, så är vi klara sen. Jag går in i min geometry editor. Jag ta fram min grid view, och så säger den då att alla fria kurvor före alla kurvor före den fria ska vara constrained by previous. Jag valde ju den här där den fria kurvan är min första. Den kan jag skippa. Fria kurvan ska vara constrained on both sides. Så jag sätter den första till constrained on both sides. Oj, nu var jag lite för snabb här. Ska vi se nu då. Och sen står det då sista kurvan till constrained by next. Och nu när jag har ställt in detta så kommer då, när jag då drar i samma punkt som jag visade nyss, så kommer den då att, oj, jag vill inte ha på den där igen. Då ser ni här hur den beter sig. Den kommer då liksom att hänga med. Jag får inte det här knäcket. Så fungerar det. Den kan också vara bra att känna till. Yes, nu har vi faktiskt gått igenom allting som jag hade att säga. Ska vi se. Har vi några frågor? Lite fördröjning ser jag att det var här. Ja, jag hoppas att ni förstår i alla fall. Annars får ni testa ut de här verktygen själva helt enkelt. Eller kolla på webbinariet igen.
Ni löser nog det där, tror jag. Nej, men då får jag tacka för mig. Tack för ert deltagande och så får ni ha en fortsatt fin dag. Tack så mycket. Tack för en bra visning. Tack själv. Då avslutar jag här. Ja. Yep.